Christopher. I love you. The hand been hurt. Christopher. Mean name. Miss Benedict. Miss name. Miss name. Christopher. Kuro. Va? Kuro. Vad sa du? Kuro. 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 Jag älskar dig. Jag älskar Andy. Utan att ha kura som va? Kura. I love you. I love. Miss name Christopher. Miss name. Kan du säga? Kan du säga jag heter på engelska? I love you. Nej. Kan du säga jag heter på engelska? I love you. Oh nej. Miss name. Jävlar! Jävlar! Ett tag sedan man körde CS. Hallå? Ja, det spelar av dag fan. Jag har vunnit 3 på raken. Jag har inte klärt det, säger jag. Hur kan du få upp en 19-19 töntar i dem? Ja, det är gutt. Jag vann! Jag klarte det! Får ta ett game någon dag? Nej, vad i helvete var det? Nej. Jag skiter. Hur mycket där var chansen? Jo, jag vunnit fan. 19. Back 21. 3, 28. Jag vunnit. Nej. Jo. Han lägger ut en death win. Ja, det kom. Kolla så jävla julknull han blev alltså. Boom, smack. Ja, tack. Helvete. Vad sista kvar nu då? Ja, ja, det var sista boss. Nej. Nej! Det är du inte! Valla! Did you war with copies of random... Nej, jag kör till 15-15. Balle! Va? Har du den här, Jad? Balle! You two damage to a minion, the minion is next to it. Åh, fy fan. Nu vill jag se. Nu jävlar bär det av sig. Nu är det bär eller brista. Fitta, jag tror det var sista. Och han skulle passa för Godfrey FIFA. Godfrey! Vidare, ja. Ge mig en sån här feting då, korrekt. Ja! Där satt den, jag vunnit. Fan vad juleknull. Fan vad juleknull han ska bli. Ja, sluta snacka det hela fanget. Tittar ni eller? Tittar ni eller? Tittar ni eller? Ja. Åh, oh, kuken! Nej! Jag tänkte jag på... Fuck off, jag tänkte jag inte på alls. Det är fuck boundary. Det är inte lugnt. Så. Får jag ut den rätta runda? Hjälper inte. Hjälp, det hjälps det. Det hjälps. Wow. Ja, det var ju roligt. Den var ju kul. Den var ju kul. Hej då. Hej då. Så att det inte hjälps. Han har alltid något lut på gång, Godfrey. Va? Fy fan. Han smattrade på. Smattrade bilar. Spänn en båge. Spänna pil. Ta en båge måste jag lägga in. Listan. När man spänner hand. När man på harfa.
Om man spänner upp bågen som nej, balle. Backen också. Om det är nog inne. Nej, kanske. Lägga han. Det är inne. Han är med det. Ja. Slå en näve så jag bara, men inte lägga han. De finns inne. Ville la inne. Pressa upp. Nice one. Vad har du med? Åh herregud, åh herregud va? En flame strike. Är det en sån? Just det, det har jag ju tänkt göra. Ball. Ja, men för helvete. Fan ska man vinna mot han då när han skjuter sina pisskott? Nej, det är inte spännande, det är inte spännande. Jag vill se. Nej, hej då.